Hallå dig! Innan vi sätter igång med den här videon så har jag en sak som jag vill berätta. Jag har nu byggt upp en perfekt plan för hur jag ska arbeta med YouTube, vilket kommer att göra att jag börjar ladda upp mycket, mycket oftare. Jag har nu inte sagt det till er, men jag har hoppat av plugget och jag ska satsa på YouTube och se hur långt vi kan gå. Jag börjar säkert plugga igen senare i mitt liv, men det tar vi då. Hur som helst är min plan uppbyggd så att jag ska kunna ladda upp videos varje dag. Men ibland är det ju så att man åker iväg och gör något skojigt, man kan bli sjuk eller ja, vad som. Och då kan det hända att jag skippar att lägga upp i en dag eller två. Till exempel nu i helgen ska jag iväg. Men vi kan väl säga så här. Minst 5 videos i veckan. Så kör vi. Jag hoppas att jag kan hålla det med bara. Denna videon är början på en väldigt creepy serie där jag kommer att prata om läskiga paranormala spel. Det kommer att bli ganska korta videos varje gång eftersom att informationen om spelen är begränsad. Men ni kan kanske ge mig den nu när jag laddar upp så ofta. Nej, men ni får jättegärna ge mig tips nere i kommentarsfältet om hur jag kan göra just de här spelvideosarna längre slash bättre. Missuppfattar mig inte, det kommer inte bara vara korta videos utan det är bara de här paranormala spelvideosarna som kommer att vara lite korta. För till exempel imorgon så kommer det en lite längre video där jag berättar om ett svenskt olöst mord. Ja, nu tycker jag i alla fall att vi kör igång. Jag rekommenderar inte att du spelar Daruma-san. Det kan bli väldigt, väldigt farligt. Att tillkalla andar kan sluta med att du blir skadad eller i värsta fall blir besatt av en demon eller dör. Under detta spelet kan du även halka i badkaret och bli allvarligt skadad och även här till och med dö. Om du misslyckas i det här spelet så kan anden du tillkallar förfölja dig för resten av ditt liv. Så jag rekommenderar starkt att inte spela Daruma-san. Daruma-san, eller The Bath Game, är en ritual med ursprung i Japan. Spelet innebär att du tillkallar en ande som kommer att följa efter dig hela dagen. Och du måste stoppa henne innan hon fångar dig eller innan klockan blir 00:00. För då är det för sent. För att tillkalla denna ande ska du gå in i ditt badrum på natten innan du går till sängs. Sen ska du fylla badkaret med vatten, klä av dig och släcka lamporna. Efter detta klättrar du in i badkaret och sätter dig framför kranen. Sen sluter du ögonen och börjar tvätta ditt hår medan du repeterar Daruma-san fell down om och om igen. I huvudet kommer du nu se en bild av en kvinna som står framför dig i badkaret. Kvinnan faller sedan genom en rostig kran som går rakt igenom hennes öga, vilket dödar henne. Fortsätt att säga Daruma-san fell down, Daruma-san fell down, ända tills du slutar tvätta håret. Nu kan du känna hur någonting rör sig bakom dig i vattnet. Men du måste fortsätta blunda. Du får inte kolla. För nu har du tillkallat anden. Du kommer börja känna hennes närvaro när hon stirrar på dig. Hon är precis vid din högra axel. Hennes hår är svart och knutigt och hennes kläder är trasiga och ruttna. Hon har bara ett öga. Hennes vänstra är vidöppet och blodsprängt och hennes högra är bara en tum, blodig ögongrop. När du känner att hon är där med dig ska du fråga högt: varför trillar du i badkaret? Vänta inte på ett svar. Medan dina ögon hålls stängda ställer du dig försiktigt upp, går ur badkaret, tar en handduk, går ut och stänger dörren bakom dig. Lämna kvar badvattnet över natten och gå och sov. För det riktiga spelet börjar inte förrän nästa dag. Nästa dag när du vaknar börjar spelet. Du kommer känna att hon är där. Men varje gång du vänder dig om för att se henne så kommer hon att försvinna. Desto längre in i dagen du kommer du kunna skymta henne över din högra axel. Hon kommer att ta sig närmare och närmare dig för varje timme som går. Men hon får inte fånga dig. Om du någon gång kollar över axeln och ser att hon är alldeles för nära måste du skrika tomare, vilket betyder stopp. Samtidigt måste du springa från stället du är på så snabbt som möjligt. Kolla inte bak.
Detta kommer göra så att du hamnar på ganska bra avstånd från henne. Men för att avsluta spelet måste du se henne och ropa Kitta samtidigt som du gör ett karatehugg framåt med handen. Om du inte gör detta ordentligt eller misslyckas med att fånga henne innan midnatt så kommer hon att förfölja dig för alltid och alltid vara i dina drömmar. Under hela den här spelgången finns det några specifika regler att följa. 1. Du får inte under någon omständighet öppna ögonen när du sitter i badkaret på natten. 2. Du får verkligen inte trilla när du går ur badkaret på natten. Så var försiktig. 3. När du har lämnat badrummet på natten får du absolut inte gå in igen. 4. Ta inte ut badkaret ur vattnet förrän morgonen därefter. 5. Låt aldrig Daruma-san fånga dig. Okej, det var allt om Daruma-san, aka The Bath Game. Jag tycker själv att det här verkar som ett väldigt, väldigt läskigt spel. Och ja, jag vet fan om jag hade gillat att göra det där. För jag tror man kan psyka sig själv rejält när man sitter där i badkaret. Ni vet, det är så här klassiskt, tvätta håret med shampoo och så kan man inte öppna ögonen för då kommer det svida och man får panik. Och man bara, typ. Ja, det är så det kommer kännas, fast typ ännu värre, för att man ska tillkalla en jävla ande samtidigt. Alltså, På något vis skulle jag ändå vilja prova för att se om det funkar, men to my defense, jag har inget badkar, jag har bara en dusch. Yes, jag skyller på det. Jag hoppas i alla fall ni tyckte det här var spännande och intressant. Och att det är väldigt bra content på dessa korta minuterna. Kommentera jättegärna vilket paranormalt spel ni vill jag ska prata om i nästa spelvideo. Ge jättegärna videon en tumme upp. Och glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hejdå!